aanloop, dan... Ja. En dit is zijn zorgong betere binden på här. En här stanen är bättre zijn binden här. En ni kan se. Goda mat idag. Grilla kyckling och grilla grönsaker. Solgången har börjat. Nu är det härligt, härligt höga berg bakgrunden. Just det. Här är jättefina. Jag kan inte säga om man i staden är. Jag ska inte säga. Jag hoppas att man kan få en bra sommardag. Och nu är det dags att solgången här. Det här är bakom mig, det där är utsikt. Det känns underbart. Det täcker mig. Sen, ja, det började sälja fredag kväll idag. Det började sälja avslutningen på filmen här nu. Det började säga hej då för Dalarna idag. Jag hoppas att ni är bra här sen Dalarna sommarkväll. Eller som jag har tagit där med.